Kära konstvänner, välkommen till den digitala utställningen, Den tänkande handen. Under året som gått har det visat sig att konsten och kulturen finner nya vägar till sin publik, till exempel genom nya tekniska lösningar. Det är en positiv utveckling som rymmer många möjligheter. Dels blev det möjligt för fler att ta del av olika evenemang oavsett var man befinner sig. Och dels kan goda kulturupplevelser ge oss kraft i prövade tider så att vi orkar hålla i och hålla ut. Min farfar, kung Gustav VI Adolf, var mycket konstintresserad. Han köpte många verk från unga lovande konstnärer. Inte minst bidrag från utställningen Unga tecknare på Nationalmuseum som fungerade som inspiration till denna stipendietävling och utställning. Tack vare ett gott samarbete med Konstakademin och ett generöst stöd från greve Gustav Douglas och grevinnan Elisabeth Douglas fick vi 2017 möjligheter att återuppta denna fina konsttradition. I år firar vi alltså 5-årsjubileum. Det tror jag skulle ha glatt min farfar precis lika mycket som det gläder mig. För övrigt är även nästa generation också engagerad i tävlingen genom prins Carl Philip som deltar i juryarbetet. Nu hoppas jag att ni är många som kan ta del och ta chansen att se den här utställningen med några av vårt lands mest spännande konstnärer. Återigen, varmt välkommen till 2021 års upplaga av utställningen Den tänkande handen.